Jag kan inte sjukskriva, ni är ju fullt friska. Ja, vid första anblicken så kan det kanske förefalla så, men på insidan här där själen sitter, där är det ett obeskrivligt kaos. Kan ni utveckla det? Verkar den själen här? Jag tror inte jag har någon själ kvar faktiskt ens. Okej. Min själ är kvar. Men den är i väldigt dåligt skick. Väldigt, väldigt dåligt skick. Ja. Vi saknar en stringent koppling mellan kropp och själ. Det stämmer inte. Det är tomt. Nej, och hur ska vi... Det är en väldigt, väldigt svårlöst situation vi har hamnat i. Det är många negativa spiraler som kommer efter varann. Okej. Vi har gått in i väggen. Det kan du skriva på intyget. Och vi skulle vara tacksamma för ett halvår till att börja med sjukskrivning. Ja, vad ska jag sjukskriva er ifrån då? Jag har ingen jobb. Jag har ju sagt upp er. Det måste det vara så petigt då. Vänner till A-kassan?